USAs president Joe Biden är på ett överraskande besök i Kiev. Det är första gången det inträffar sedan kriget bröt ut för nästan precis ett år sedan. Under besöket träffade han naturligtvis presidentkollegan Volodymyr Zelensky, och detta samtidigt som flyglarmet ljöd över staden. Zelensky beskrev mötet som givande och tackade Biden för USAs stöd under kriget. Han sa även att frågan om ytterligare vapenleveranser har diskuterats. Biden sa i sitt tal att USA och hela världen står enade med Ukraina. One year later, Kyiv stands. And Ukraine stands. Democracy stands. The Americans stand with you and the world stands with you. We know that there'll be very difficult days and weeks and years ahead. But Russia's aim was to wipe Ukraine off the map. Putin's war of conquest is failing. Russia's military has lost half its territory it once occupied.